morgon. Idag så är det onsdag och idag kommer det hända jättemycket. För först så ska jag jobba och sen så skulle jag och en personal typ här från villan vara med på något öppet hus på något ställe typ där cheferna typ sitter eller någonting så här. Jag hängde inte riktigt med på det. Och sen så är det såklart voltige också idag. Så det kommer hända jättemycket. Jag vaknade för en stund sedan och var jätteledsen. Jag var jätteledsen igår med. Men inte på jobbet liksom. För på jobbet gick det jättebra. Vi spelade in min nya låt. Men nu efteråt, alltså jag är inte nöjd med hur refrängen blev och lite så här. Alltså jag är inte nöjd med den. Och så sa jag till dem bara, men det här är jättebra. Och nu ångrar jag jättemycket att jag sa att det är bra eftersom jag inte alls är nöjd. Så igår var jag jätteledsen här hemma för jag bara, men varför sa jag att jag var nöjd när jag inte var det? Och så typ nu när jag vaknar så känner jag också bara, men varför sa jag att jag var nöjd? Jag tänker att jag pratar med Inga idag på jobbet för att det är lättare att prata med henne eftersom att jag vet inte, jag tycker bara det är lättare att prata med Inger än typ de andra. Men jag tror det är för att jag känner typ Inger mer än de andra. Så jag tänker jag ska prata med henne och säga att jag inte är nöjd och att hon kanske kan hjälpa mig att prata med de andra. Men nu så ska jag fixa färdigt min video som ska ut idag. Alltså den var helt färdig igår. Men musiken jag har lagt till är inte godkänd. Och jag undrar varför, för jag får ju ändå betala för musiken och då borde den väl vara godkänd. Nu så har de sagt att det är morgon och ja. Jag har spelat väldigt mycket för jag har samlat så mycket. Jag har klarat så många quests. Så det var typ kul. Men nu så ska jag borsta håret. Jag har tagit på mig. Och sen så vet jag inte. Jag vill inte äta frukost idag i alla fall. Så håret är borstat. Och nu så ska jag packa väskan. Och sen åka till jobbet. Så det kommer inte hända så mycket mer här nu, här hemma. Jag ska inte ha någon frukost för att jag spelade lite för länge. Jag kunde inte avsluta just då, så jag råkar spela lite för länge. Så nu är det lite bråttom, men vi ses igen på jobbet. Nu så har jag kommit till jobbet och jag har faktiskt pratat med Elis om det här med musiken. Och vi ska göra om med det. Så jag ska få sjunga om alltihopa. Och att, alltså, man sätter inte alltid på första gången. Det är okej och det går att göra om. Så det känns ändå lite bättre nu. Men idag så är jag med Inger och vi ska vara med i teatern. Sen vet jag inte riktigt vad vi ska göra i teatern. Det märker vi. Vet du vad vi ska göra? Jo, planera. Vi ska planera. Ni vet, Det är tur att det är ni som är här. Våra bästa idésprutor. Men vet du vad? Är det kvittat vilka som var här? Du hade ändå sagt så. Tror du mig? Det är sant. Ja, exakt. Men det är ju för att, det är en bra grej att börja med. För då blir folk så här positiva till så här, ja det är jag. Och då blir det mycket bättre arbetsmiljö. Tänk på det du. Jag fattar inte det där. Nej, jag fattar. Buss. Ja, det är bra. Mm. Hörni, då är det så här. Om två veckor så är det en sån här, den här som jag pratat om, fotograferingen av de här utställningen ikoner. Kommer ni ihåg att vi har pratat om det? Nej. Ja. Du kommer definitivt ihåg det. Min ikon är det bara hjälta. Det var när vi pratade om det här med att man väljer ett yrke eller en, liksom en förebild som man min vill yrke ha. Att vara hjälta. Jag känner knappt. Är det du och Elis som ska med dit då? Det är fler som ska med dit, men bland annat ska jag och Elis dit. Nej, inte jag. Inför den här utställningen
så ska vi också, tänkte vi, göra någon form av någon film liksom. Kommer ni ihåg när vi hade invigning på mediehuset här, då gjorde vi en film om flytten från Patricks Hill hit. Ja. Nu tänkte jag att vi ska göra en film om ikonerna, om den här utställningen, om att få vara, om rätten att få vara vem man vill. Mm. Alla är olika och man duger ändå. Mm. Nu så var det dags för mat. Jag har inte fått min mat riktigt än. Men alltså, vi pratade bara på teatern just nu och planerade för det här med ikoner. Och så pratade om att vi ska göra en film samtidigt och vad som ska vara i filmen och lite sånt. Så det är typ av det vi har gjort. Vi har bara pratat. Men nu så ska jag gör ju olika saker som de säljer. Hantverkshuset gör keramik till exempel. Och tygkassar och lite andra grejer. Det kommer vara i den butiken. Härifrån så kommer vi göra så att vi tar de här fotorna som vi tar på deltagare. Och så ska det tryckas på tygkassar som ska säljas där nere. Radion kommer vara där nere och ha lite bord och sända sin radio därifrån. Okej, jag kan göra en rolig grej av det också, att det spelar ingen roll när 18-åringar spelar, även om det är mitt i maten så sitter och kollar på Arsenal liksom. Ja, det är jättekul. Betyder det att jag får ta in en häst här? Det betyder det absolut inte. Nej. Det är inte alls samma sak. Men bra försök. Ska vi kika lite då, Mina? Ja. Kostymförrådet eller något annat där. Kostymförrådet. Är det något, är det något du tänker på som du vill tillägga? Det är inget internet. Ja, nu funkar det. Oh my god! Alltså, vi håller på här i teatern nu och filmar in massa. Men problemet är att jag kan inte visa så mycket för att vi använder min kamera till allt det här för att det ska bli bra kvalitet. Så ni kommer få se resultatet sen om ni kommer till Halmstad och ser det. Det kanske ska läggas ut någonstans, jag vet inte. Ska det läggas ut någonstans också? Detta vi filmar. Jag har en fråga. Nej, jag vloggar. Jag har en fråga ändå. Nina, om du står där vid Mia då. Ja, vad har du för fråga? Att detta vi filmar, kommer det läggas ut på YouTube eller någonting för de som vill se? Vad vi gör? Ja. Okej, det kommer finnas på YouTube. Så ni får se vad vi har använt min kamera till. Men nu får jag sluta vlogga för att nu ska vi ha kamera. Alltså nu, jag ringer Helene. Kan du ladda den i bilen? Jag tror det. Kolla med. Nu så har vi filmat färdigt och alltså, jag tror det kommer bli sjukt bra. Men det som vi ska filma med mig, det måste jag filma på voltagen, för det är när jag gör voltage och det är efter jobbet. För kameran ska ju räcka ikväll också till voltagen och så ska jag filma där. Nu så har jag precis kommit hem från jobbet och nu tänkte jag sätta mig och spela lite bisma medan jag väntar på att Helene ska komma. Helene ska vara med mig idag. Men ja, Helene ska vara med mig idag och vi ska åka iväg och vara med på ett öppet hus. Jag vet inte jättemycket om det här, utan vi skulle prata mer om det när hon kommer. Och vi ska åka också snart, så att det är väldigt mycket som händer just nu. Men jag kan inte göra någonting innan hon kommer och därför sätter jag mig och spelar lite bisman. Och sen efter vi har varit på det här öppet hus-grejen så är det dags att åka till voltagen och så är det voltageträning. Så det är mycket idag. Och sen på jobbet var jag ju med i teatern och på förmiddagen satt vi bara och pratade om allting. Så ja, jag har med lite prat och sen på eftermiddagen så filmade vi lite med min kamera. Och det kan jag ju inte visa för det är inte mig vi har filmat. Så när jag har fått se lite så får vi väl se senare vad det blir av den här videon. Ska jag bara ta fram gympakläder som vi tar på i bilen sen?
De kan jag ta. Och så får jag ha det här. För det är väl kallt. Så. Jag har tagit det. Nu så är vi i bilen. Alltså jag hann inte spela så länge för att... Oh, sen var det bara att vi ska åka. Så nu ska vi åka och... Så får vi se vad det här är egentligen som jag ska göra. Vi är inte helt riktigt, vi vet inte riktigt helt. Men jag tänker bara säga typ sanningen hur det är att bo på ett gruppboende. För det är ju det de vill höra. Jag tänker ju inte typ bara säga lite hur det är, utan jag tänker berätta allt. Nu så är vi på väg till där cheferna sitter. Jag har ingen aning om vad det är. Så att vi bara går. Helen hittar i alla fall. Det är tur det. Men ja, vi får väl se hur det här går. Vi har ingen aning. Det är öppet hus och jag ska göra någonting. Och vi vet inte riktigt vad. Det märker vi. Alltså det är lite läskigt. Nu så har vi kommit fram och jag vet inte, fortfarande inte riktigt vad det är jag ska göra, men det märker vi. Just nu så är det någon film på det, någon tv och det är en massa människor här, eller inte så många. Så man fick ta fika om man ville, men det var ingen god fika. Nu så har vi varit där och det var inte riktigt som vi trodde, utan jag skulle med typ, alltså... Det var såna här som badar som ska vara typ i sommar. Ville veta lite om hur det är på ett gruppboende typ. Men det var faktiskt lite kul att prata med dem. För de undrade lite. Och alltså det var jättemysigt. För att vi har haft en vikarie på villan för jättelänge sedan. Som heter Malin. Och hon badar. Alltså hon är typ någon chefgrej nu. Men hon badar och hon kände igen oss. Så det var jättemysigt att träffa henne. Men nu så har vi lite bråttom. Så nu ska vi åka mot Bockstopp och Voltigen. Nu så sitter vi i bilen. Och jag har tagit på mina gympabyxor i alla fall. Och sen har jag popcorn. Som jag ska äta nu lite innan träningen. Så jag får in någonting i magen. Men ja. Oh. Mot Voltigen är vi i alla fall. Nu så har vi precis kommit fram och min kamera är inte superladdad. Okej, men det får gå ändå. jag är supertaggad. Jag bytade om lite snabbt i bilen nu för att vi var på lilla vägen och där kommer inte så mycket bilar och sånt. Så jag bytade om lite snabbt. Jag bytade om lite snabbt i bilen på lilla vägen för att det är ändå en liten väg. Vi fick alltså, vi är, hur mycket försenade var vi? Vi är typ en kvart försenade. Så att, ja, lite bråttom, men det blev liksom en dag där det hände typ hur mycket som helst. Jag har typ inte hinnit ta det lugnt, jag har knappt spelat innan. Jag har inte gjort med benen. Jag har inte gjort med benen.
nu så har vi kommit hem och jag har ätit kvällsmat och sen så har jag fått låna voltagedräkter av Minna, min voltagetränare. För att på jobbet så ska vi ju ha något som heter ikoner, det vi jobbade med idag. Och vi ska ju bli fotade med det här och vi ska liksom, ja, vi har väljit, alla har väljit så här var sin sak som man gärna vill vara. Och jag vill gärna vara en voltigeur. Så jag fick låna Minnas gamla voltigedräkter. Alltså det är så många fina och jag vet inte, alltså jag väljer mellan två. Alltså det var så många andra fina, men det är just de här två stycken jag väljer mellan och jag vet inte vilken jag ska välja. Men jag tänker jag tar med båda till jobbet så kanske de kan hjälpa mig att välja. Så får vi se. Men nu så, alltså den här dagen det har varit så mycket som har hänt. Alltså jag har typ inte ens hinnit vara på villan, jag kom liksom till villan. Skulle liksom spela lite. Jag hann typ inte ens spela innan vi skulle åka och ja, det har varit jättemycket. Men nu så ska jag i säng. Jag har fått min medicin. Så vi ses i en annan video. Ni får jättegärna klicka på tummen upp. Kommentera om det är något. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!